De senaste säsongerna har ju det här varit ett riktigt höjdarmöte. Vi hoppas på det idag igen. Djurgårdens uppställning, alltså den här. Återigen alltså 4-3-3. Intressant som hörde Kjell Jonevret sa att Hussein på topp. Storm går in som vänsterback. Vi får se om han klarar av Malmös offensiva spelare. Och Malmö FF har också gjort en del ändringar, tvingats till det helt enkelt. Och det mest uppseendeväckande är förstås att det är ett nytt anfallspar. Ja, Safari och Bäck, två snabba spelare som vi hörde, och kommer nog ställa till problem i djupled, framförallt med sina löpningar. Halfredsson, vänster yttermittfält, bra inhopp senast. Daniel Andersson alltså i VM-truppen, men här på planen inte i den mittfältsroll, den defensiva mittfältsroll som han har som landslagsspelare. Han ska ju täcka upp för Linderoth om Linderoth skulle bli skadad. Sören Åkerby hälsas av Djurgårdspubliken på ett sportsligt sätt. Djurgårdspubliken som hade en stor banderoll där det stod Djurgårdsfamiljen. Vår kärlek till Skölden ger oss styrka. Malmö FF i rött och vitt, lite polkagrisaktigt, är det lag som ska sätta igång spelet. Peter Fröjdfält alltså huvuddomare. Mattias Asper, mästare i både Malmö och AIK. Johannesson, Storm, Batan tappar ut bollen. Det kan bli en intressant match mellan Vincent och Batan. Två snabba spelare. Vincent där med tre A-landskamper för Danmark. En offensiv, snabb högerback. Joakim Nilsson till Vincent igen. Han kommer här direkt på kanten. Just för att tala om att han är offensiv, och det är ett ganska bra inlägg. Halfredsson omkull, ingen straff. Han springer och talar med Fröjdfält. Halfredsson, det är han inte ensam om. Flera Malmö-spelare där. Osmanowski, Safari, Persson. Ja, de samlas runt Fröjdfält. Var det straff? Ja, det är snabbt inlägg. Bollen går förbi Littmannen. Ja, jag tycker att alltså från det som tar touchen Alfredsson till benet kommer ut så är det för långt. Och i och med det så tycker jag ett långt tid så tycker Fröjdfält att han söker upp benet eller Djurgårdsspelaren mer än att han ramlar på ett regelvidigt sätt. Så att jag håller med, det är inte straff. Hörna istället för Malmö. Kommer här. Inte helt ofarligt som ni ser. Vincent ner med bollen mot straffområdet igen. Mattisson alltså back på den där sidan. Allmän hjälpgumma i Malmö sedan många år tillbaka. Han spelar på väldigt många positioner. Osmanowski, Halfridsson som har en väldigt rapp och teknisk vänsterfot. Och är snabb överhuvudtaget. Här kommer han igen, Halfridsson. Och två bollar på planen. Därför avlåsningen. Han är företagsam. Ett nordiskt samarbete gjorde att han hamnade i Malmö. Det är med Frank Arnesen, dansken i Chelsea, som rekommenderade honom till Malmö FF. Han kommer ju från Tottenham närmast, där han inte tog en plats, den här Halfridsson. Där är Littman. Och det där är Konča. Dina två profiler. Filmproducenten vet vilka han ska filma. Ja. En solig dag i Stockholm. Det har varit många sådana de senaste dagarna. Men för första gången på 3-4 dagar så ser vi också en del svarta moln in över stadion. Men de stör oss ännu inte i varje fall. Djurgårdens boll. Här har ni Halfridsson. Där hade ni Lance Davids, sydafrikanen i bild dessutom. De spelade det också, 21 år gammal, med 6 A-landskamper för Sydafrika bakom sig. Storm. Littmannen, bollsäker. Osmanowski. Batan träffar inte rätt med passningen, då är det Joakim Nilsson istället. Och Nilsson får inte bollen tillbaka så som han ville av Safari. Nu har det bara gått 3,5 minut, men jag tycker ändå det är vissa defensiva problem på Djurgårdens vänstersida. Har både
Batan Magro går på vänster in i mitt fält och Elias Storm som vänsterback. Jag vet inte om Malmö har tänkt på det, men har i alla fall första inledningen av matchen tagit sig fram väldigt effektivt på högerkanten med kortpassningsspel. Daniel Andersson. Djurgården egentligen för första gången på offensiven i den här matchen, och det börjar ju bra första anfallet. Ja, mycket bättre kan det ju inte börja, och det är Mattias Koncha som pangar in 1-0 till Djurgården. Första skottet på mål, och vilken träff han fick, Koncha. Ja, sagolikt, det är bara tjonga till både benet och nätet. Vi hörde träffen härifrån och förstod nästan direkt att den skulle sitta, eller bli ett bra skott. Passningen ut från Arning ut till Davis är väldigt, väldigt fin och helt avgörande för det här anfallet. När han spelar den bakom backlinjen. Davis tappar ju bollen i första läget här. Får lite problem i det här läget, men jobbar tillbaka den. Och bollen kommer alltså ut till Koncha som... Ja. Vilken kanon! Mattias Koncha. Din profil. Du hade på känn vad som skulle hända. Det är hans första mål i Djurgården. Snöplig inledning för Malmö som jag tyckte ändå började väldigt positivt den korta stund som matchen faktiskt har pågått. Ja, det var Djurgårdens första besök på Malmös planhalva. Det slutade ju på ett sensationellt sätt. Littmanen får frisparken med sig. Eller Safari var det i det fallet. Ja, vilken projektil han fick iväg, Mattias Koncha. Och jublet vill inte ta slut här på stadion. Och det där har han naturligtvis längtat efter. Första målet i Djurgårdströjan. Han hade nog kunnat tänkt sig vilken typ av mål som helst. Men det är klart att får man på sån drömträff och... Han var ju den också positionen, så han såg i riktningen på det och steg mot krysset hela vägen. Så jag kan tänka mig att det for en del tankar i hans huvud på vägen fram där. Asper var totalt chanslös. Det var en sån där träff som man får en på, ja, en på 50 eller 100 när man klipper till. Mattias Asper undrade nog vad det var som hände egentligen. Det här var vad som hände. Perfekt. Ja. Nu köper han lott sen efter matchen. Ja. 1-0 till Djurgården, alltså tämligen omgående i matchen. Johannesson upp till Barsson. Barsson ut mot Davids igen. Lance Davids. Ja, kommer bra fram där två gånger om på högerkanten. Alfredsson. En gång till. Det som jag kan inte släppa det här målet riktigt. Det som är intressant med målet, förutom att den går rakt i krysset och in och ett väldigt snyggt mål, det är varför Koncha är där uppe egentligen. Och jag pratade lite grann med Kjell förut, och han har ju sagt att de måste, eller Kjell Jonevret, tränaren, att de måste komma upp med fler spelare i anfallet. Och det är ju precis vad Koncha förmodligen tänkte på också. Var så högt upp på plan efter ett vanligt spel som det där var. Det är ju i det här fallet väldigt lyckosamt. Alfredssons inlägg, såg ni, försvinna ut över kortlinjen till inspark för Padembo Turay, som ju räddade poäng åt Djurgården senast med många fantastiskt fina räddningar i Göteborg. Dålig utspark den här gången. Upp till Safari. Koncha är riktigt på gång där ute. Tuffa tag, och det är frispark för Malmö. Stefan Batan lite för vårdslös i den här närkampen. Det ska bli intressant att se här hur Malmö reagerar på det tidiga baklängesmålet. Han naturligtvis vill
velat få loss och kunna få Littmanen i position. Men nu måste de ju trycka fram laget och då har han kanske svårare att hitta den här ytan bakom motståndarnas mittfält. För att se hur de hanterar det och se hur de fri han kan bli där. Littmanen vänder på spelet, gör det bra ut till Vincents. Så ser sig för och skjuter han också. Ja, kan den tvåan på andra sidan så kan väl den här tvåan också kanske Vincents tänkte, men han fick inte samma praktträff. Alfredsson till Asper. Ledning också för Helsingborg ser ni där. Och egentligen borde det räcka med ett mål när man möter Halmstad, som det har sett ut hittills i Allsvenskan. Även Halmstad nu har gjort ett mål. Alfredsson tappar bollen. Daniel Andersson, Littmanen, Nilsson och så ut till Vincent igen. Försöker spela bakom Storm. Det är lite det spelet som Malmö måste ha med de här djupledslöpningarna från Bäck och Safari, för att annars blir det väldigt stillastående och då får de inte heller loss Littmanen i sin spelfördelar roll på mitten. Ser vi Arnängs fina passning. Barsom långt bort med bollen. Hussein springer efter Daniel Andersson som får bollen tillbaka. Spelar alltså på brorsans gamla plats nu. Patrik Andersson var den stora centralven i den där familjen. Barsom blir avblåst samtidigt som vi såg att AIK har tagit ledning mot Häcken. Prata lite grann, nämnde där om Daniels mittbacksposition från den rollen som han brukar ha, defensiv mittfältare. Det skiljer sig inte så väldigt mycket. Han blir en naturlig spelfördelare från mittbackspositionen också naturligtvis. Och jag tror han känner sig ganska bekväm där, bara att han inte får utsättas med allt för mycket en mot en löpningen. Redan kvitterat, Halmstad kan alltså göra mål numera. Elias Storm. Robert Stoltz alltså avstängd, därför spelar Elias här idag. Hussein Batan, som ju har en väldigt bra vänsterfot och den använder han väldigt fint där också när han spelade in mot Lance Davids. Återigen ett väldigt bra inlägg och återigen ett Djurgården som flyttar fram många spelare i sitt anfallsspel, och det gör också att Batan kommer först på den bollen när Malmö försöker rensa, och ett bra pisk på det inlägget. Olof Persson i närbild för ett ögonblick, mittback tillsammans med Daniel Andersson alltså nu i Malmö FF. Det har provats i landslaget han också på senare tid, Olof Persson. Tre fyra Ålandskamper i bagaget. Alfredsson avväpnad. Och så ger han en liten extra spark där i onödan. Som Fröjdfält upptäcker. Men som han inte ger ett gult kort för, utan nöjer sig med att spänna blicken i Alfredsson som ju ger den där lilla kicken lite onödigt. Och därmed ger han också Djurgården frispark. Lance Davids tar plats i straffområdet, eller i straffområdsgränsen där alla radar upp sig i stort sett nu som vill ha med det här att göra. Boll in mot straffpunkten kan jag tänka mig. Där kommer den. Djurgården. Välfyllt stadion applåderar detta faktum. Koivar står uppe. Den bästa huvudspelaren i Djurgårdslaget. Omringar Asper. Det här är ju de hörnor som Djurgården hade som framgång med i fjol. När de drar in den mot målet. Ja, det är en väldigt bra hörna igen. Det gäller ju verkligen för Asper att komma fram där i trafiken. Och det gjorde han bra den här gången.
fin precision i de där hörnerna. Inåt skruvade mot mållinjen. Adembo Toray långt ute. Täcker undan den där bollen. Här ser ni Asper som får knuffa sig fram och ta sig fram. Hans 196 cm hjälpte ju till där också. Kom ju till Malmö från proffsejour både i Spanien och Grekland. Började sin målvaktsbana i Mjällby en gång i tiden. Bra nickskarv av Safari fram till Bäck. Bäck ut till Littmanen. Littmanen. Osmanovski. Ändå ett bra försök tycker jag ändå. Malmö haft lite problem att få till ett anfallsspel på Djurgårdens planhalva. Här fanns vissa tendenser ändå, även om det var kanske fel spelare som fick bollen centralt. Littmanen fick passa ifrån sig bollen från kanten till Osmanovski. I det läget är det Littmanen som ska ha bollen. Var i centralt för att antingen gå på ett skott själv eller maskerad passning. Minst på planen. Barsom upp och nickar och fick bollen i bakhuvudet faktiskt och därmed ner på Malmös planhalva. Mattisson, långsparkare. Koivisto, Johannesson, en riktig höjdare som Koncha inte kunde göra någonting av. Tony Koivisto. Landslagskollega, kamrat med Jari Littmanen i det finska landslaget. 16 minuter har vi spelat alltså. 1-0 till Djurgården efter ett riktigt praktmål av Mattias Koncha. Stefan Rehn, Kjell Jonevret, tränarparet i Djurgården. Och Mattias Koncha, enda målskytten hittills. Efter det där 1-0. Stevits kommer inte riktigt fram. Starten berodde mycket på att de fick loss framförallt av mittfältets spets Littmanen några gånger och han kunde ha några passningar på motståndarnas eller Djurgårdens planhalva och komma upp framförallt på höger eller deras högerkant och spela ut Djurgårdens vänster mittfält. Koncha kastar långt. Koivisto där för att nicka förstås. Storm ner med bollen. Mattisson upp med den då igen till Johannesson. Också han en omskolad mittback. Han var också mittfältare när han kom från Örgryte till Djurgården. Två mittfältare, mittbackar idag. Andersson, Marcus Johannesson. Daniel just upp med bollen. Safari kunde inte riktigt ta emot. Batan når inte högst i nickduellen. Osmanovski. Joakim Nilsson tappar bollen. Storm, Batan. Bra läst av Vincent Littmanen. Där var det Arnäng som läste spelet bra när han gick upp och bröt passningen. Det är trångt i mitten runt omkring Djurgårds centrala trea, centrerade tremanna mittfält och
det har gjort nu sista tiden, att Littmanen har från den centrala positionen sökt ut sen några gånger på högerkanten och får bollen i och för sig där, men det är inte så hemskt många spelare att sätta in bollen på då, och det är väl lite grann bristen eller svagheten just nu i Malmös offensiv. Storm rakt upp i luften, men han är lång och stark så han kan ta andra bollen också. Det är 190 cm Storm. Osmanovski hittar inte Littman utan Arnek. Uppassningsspel på liten yta. Felix Magro och Batan. Magro igen, som kommer från Landskrona till Djurgården. Han har varit mycket skadad, inte riktigt övertygat ännu i Djurgården. Men allt oftare med från start. Med den här långpassningen. Statistiskt ser det ut så här när det är avslut och avslut på mål alldeles jämnt. Men det är 1-0 till Djurgården i matchen. Mattias Kornchats fantastiskt fina fullträff. Djurgårdens första anfall. Safari bra in till Littmanen. Littmanen i djupled till Joakim Nilsson var meningen. Johannesson täcker undan Safari. Från Lund hämtades den här Varan Safari. Sören Åkerby försöker få fart på Malmöanfallet igen. Vi var inne på det tidigare i inledningen av matchen, och ska Malmö få igång sitt anfallsspel överhuvudtaget så måste de här två rörliga forwards, Bäck och Safari, löpa väldigt, väldigt mycket och framförallt att löpa djupled. Det är också nyckeln till att få igång en yta åt. Offside vinkat på Batan ute till vänster. Bra lägarna för både Batan och Hussein efter Arnängs lyftning där. Ja, det är allt frågan om det. Ja, det hade väl, vi hade väl inte riktigt vinkeln, men den vinkeln vi hade såg det inte ut som offside i alla fall. Ja, det såg ut som en Malmöback var väldigt långt nere faktiskt. Andersson då med ett långt uppspel igen. Riktat mot Safari som inte har det lätt där med 2-3 djurgårdare i ryggen. Avbräck naturligtvis för Malmö att både Ofere, nigerianen, och Afonso är borta i anfallet. Bägge var ju bra och framgångsrika och målskyttar senast mot Helsingborg. Magro får frispark med sig i det där läget som är ganska bra. Felix Magro, schweizare från början. Djurgården har vid ett flertal tillfällen i inledningen på matchen så bryter de väldigt effektivt Malmös första sidledspassning 10 meter in på Malmös planhalva, och därifrån kommer med en hög men snabb omställning och behöver alltså inte ställa om sitt försvarsspel från egna backlinjen, utan kan starta det väldigt, väldigt högt eftersom de lägger ner ett stort jobb direkt och högt upp i plan. Hussein pekar ut en punkt där han vill ha bollen efter den där touchen.
Det är väl nästan det första vi har sett Hussein göra i matchen och varit väldigt osynlig från sin centrala nummer 9 roll i Djurgården och inte riktigt lyckosam, inte ens prov på den snabbheten som vi är vana att se från hans fötter och ben. Han har haft en ganska tung inledning på den här säsongen. Ja, farligt inlägg. Tobias Hussein som ju nämndes i VM-diskussionerna också när säsongen startade, men hans namn försvann allt mer och han är ju frisvarande Max von Schlebrygge nu, reserv på hemmaplan. Återigen Asper problem att komma in och få gå in i målet för att komma åt den ytan där han är nästan 100% säker på att bollen ska komma. Bra kvalitet på hörnorna. Djurgårdare blir liggande. Felet går vidare. Jesper Bäck. Konka gör det bra igen. Av det. Batan. Det är det Barsson kanske som ligger där nere. Stefan Rehn ser inte allt för orolig ut och det är nog ingen större fara. Abgar Barsson alltså tillbaka efter skada i Djurgårdens uppställning. Inte särskilt allvarlig skadad nu. Springer upp och snackar lite med Fröjdfält innan han vänder tillbaka i anfallsriktning. Spelar alltså på den position som vi är vana att se Sjölund i. Ser ut som han spelar alltså offensivt av de här tre. Och så har Magro och Arning bakom. Och har väl inte sett så mycket av honom som vi brukar se. Han brukar vara en bolluppsamlare och kunna därifrån styra ett anfallsspel. Men vill säkert ha mycket boll och kunna sätta in de avgörande passningarna. För det har han faktiskt kvalitet för. Koivars då. En tuff närkamp med Jesper Bäck. Storm. Joakim Nilsson. Många år har det har talat om i Malmökretsar att här har vi en ny stor mittfältare. Jonas Tern har han ju kallats då och då. Inte särskilt lätt att leva upp till, men det är en fighter den här unge Joakim Nilsson, 21 år gammal. Fritsson som var den som sparkade ner Barsson. Tidigare är det därför som Djurgårdspubliken visslar lite extra åt islägen där ute. Missar passningen in till Bäck. Littmannen. Rakt upp armen på Magro. Här ser vi Littmannen. Så fort han får bollen, det är hans stora egenskap, så tittar han i djupled. Ser om han kan sätta in den bollen. Hade inga löpningar i djupled och då fick det bli sidled istället. Ut till Vincents med friparken, men Vincents hinner inte upp den där bollen, det är inspark för Djurgården. Och han måste alltså ha de här löpningarna av Safari, av Bäck. Och kommer de inte, ja då kommer inte heller Malmö ha något bra anfallsspel. Förmaningar till publiken ifrån matchvärlden. Spiken. Lite oroligheter här och där på läktaren. Det är Joakim Nilsson som inte alls träffar rätt med den där bollen. Brutat inkasten då av det. Osmanovski. Bra tunnel. Littmannen blir av med bollen i nästa skede. Ja, ni såg fotografiet på Gösta Knivsta Sandberg som jag avled här en vecka. Och som har hyllats ordentligt av djurgårdarna
Mister Djurgården. Joakim Nilssons inspel. Pademo Toray säker. Storm hittar inte Batan utan Daniel Andersson. Aning på mitten. Magro. Osmanovski hittar inte Safari. Koncha till Pademo Toray. Och efter det där praktfulla målet så har det inte varit någon stor fotboll direkt. Nej, det har det inte, och tror att ska inte skylla på underlaget, för att det går bra att rulla. Det går nästan för fort att rulla. Man ser att bollen får nästan accelererar i sin fart efter passningen, och spelarna har vissa problem och studsar en del också. Man ser att bollen är ganska mycket i luften, och många spelare vill inte göra eller utsätta sig för någon chansning och eventuell misstag, utan sätter ofta den på ett tillslag och bakom nästa lagdel, och därför ser vi ett ganska hafsigt spel. Just nu byter de boll lagen med varandra. Den impopulära Halvfridsson som inte har visat alls den fart och teknik som man gjorde som inhoppare mot Helsingborg. Räcke här som tydligen håller på att ge efter, så att spiken ber publiken att inte tränga på, trycka på mot det där räcket, för då kan det sluta illa. En arena som alltså byggdes 1912, eller möjligen 11 då, det byggdes ju till OS 1912. Och Djurgården har ju valt att flytta tillbaks hit, spelade ju sina hemmamatcher på Råsunda en säsong, men det trivdes inte publiken med. Inte spelarna heller. Vincent kommer inlägget. Ja, det är bra. Bra kvalitet. Men ingen Malmö-spelare i närheten. Koncha. Nilsson, lite snedspark. Och bollen tillbaka. Då är det redan blåst för frispark. Halvfridsson. Bättre period nu tycker jag, Malmö som har dragit ner Littmanen lite i plan, gjorde det i alla fall förra anfallet, fick en boll, kunde behålla bollen, sätta upp den på mittfältet, och sen då ett bra inlägg av Vincent. Alfredsson med nästa inlägg som inte passerar andra djurgårdaren, och så Djurgårds inkast. I den nedåtgående solen. Vi ser att den besvärar Elias Storm lite, som får sisa lite för att se vad medspelarna är någonstans. Aning mot Hussein, men den var för brant. Annars är det just den där sortens bollar som Hussein springer och väntar på. Lång utspark mot Koncha. Alfredsson blir av med bollen direkt till Aning. Han har tappat många bollar, och framförallt på egen planhalva några gånger nu, så som blir riktigt farligt när Djurgården ställer om. Om vi berömde honom väldigt mycket förra matchen och hans inhopp, så har han inte lyckats med någonting nästan den här i första halvlek. År gammal islänning alltså. 11 U21-landskamper och 2 A-landskamper för Island i bagaget. Bra målen igen, det kommer ingen vatt den här gången heller. Kampen Lance Davids. Som kommer från tyska ligan 860 München till Jordan. Vinkat, avblåst, Djurgårds frispark.
mot Jesper Bäck. Som inte alls har lyckats som målskytt, och det var ju så han värvades. Gjort ett enda mål för Malmö FF på en och en halv säsong snart nu. Kommer från FC Köpenhamn med ett renommé. Kring sig som en stark, snabb, målfarlig herre. Också han med ett antal A-landskamper för Danmark. Vi väntar på att något av lagen ska ta tag i det här på riktigt allvar och producera lite målchanser också. Vi har inte haft en enda riktig målchans på en halvtimme snart nu. Nej, det känns som att Djurgården väntar ut halvtidspausen här, och vi har ingen anledning egentligen heller att driva på spelet. Än så länge så tycker jag att Malmö har varit ganska undermåliga i sitt försök att komma fram med en offensiv. Och om det är Magro och Arnings defensiva jobb mot Littmanen vet jag inte. Jag tycker inte jag sett att det var så utstuderat, mer än att de har koll och försöker göra det trångt för honom. Men det har definitivt inte funkat för Malmö offensivt. Bäck till Safari som inte får tag på bollen. Storm hittar inte Batan. Och så här ser det ut. Och så här har det sett ut en längre tid. Där kom Hussein. Lurade Daniel Andersson. Men inte gång nummer två. Det blir ändå Hörna. Ja, det är bra gjort av Hussein. Kom väldigt överraskande där. Daniel Andersson trodde att han hade tid på sig. Ja, Daniel Andersson spelar som en central mittfältare i det här läget. Sökte ett passningsalternativ. En mittback där. Du tar det säkra för osäkra. Mittback som har spelat där några säsonger alltså. Och mer eller mindre drämmer iväg den bara för att inte ställa till med någonting. Men Daniel är konstruktiv. Mycket, mycket farligt. Såg ni Koivars då? Den här gången kom Asper inte ut. Det där kunde mycket väl ha varit 2-0. De fortsätter och är konsekventa med mycket spelare runt omkring Asper. In på första ytan. Koivars då tar steget 2-3 meter inifrån och ut. Men kommer inte upp tillräckligt högt för att kunna trycka bollen under ribban. Farliga hörnor. Det är väl de farligheter som har skapats i den här matchen. Det är Djurgårdsvarnarna. Plus naturligtvis Kvarnkjas enorma målskott. Bra gjort av Hussein igen. David. Batan. Ja då. Littmanen. Frispark. Ja, det var en liten dragning i tröjan där på Osmanowski. Förra anfallet som Djurgården hade här återigen så startade med en bollerövring 2-3 meter in på Malmös planhalva. Och därifrån försöker alltså Hussein med högerfoten nå en avgörande passning. Så touchade David så gick fram till Batan. Koivars då, Arning hinner inte upp den här bollen. Osmanowski. Padel Motorai är fel ute. Det är tur att Marcus Johannesson är uppmärksam. Ja, det är väldigt, väldigt bra gjort av Malmö. Och jag ser inte vem som skjuter i det läget. Barsson varnad. Men det Malmö gör, det är alltså på en kort yta, gör ändå djupledslöpning på 7-8 meter. Och det här lilla insticket som de två små snabba forwards kan löpa på, det är helt rätt spelat. Mattisson får den där sparken av Barsson som alltså blir varnad. Väldigt nära 1-1 alltså på den där snabba kontringen. Marcus Johannesson läste spelet väldigt bra här när han sprang tillbaka och räddade på mållinjen när Dembo Toray kom fel ut. Jesper Bäck skarvar bollen och det är precis på mållinjen som han räddar Marcus Johannesson. Bra gjort av Littman, en härlig teknik. Han höll bollen i spel också där. Bäck på den här sidan nu. Joakim Nilsson skjuter han. Nej. Olof Persson
Safari försöker där ute. Bollen upp på armen på Djurgårdsspelaren. Ingen avlåsning. Olof Persson träffar inte riktigt rätt med nicken. Lance Davis. Tufft brutet av Joakim Nilsson, men inte oskyldt. Fortsätt spela, säger domaren. Protester ifrån djurgårdare och framförallt från publiken. Jag tycker, okej, bollen har kommit i ansiktet på Concha där. Ja, och publiken tycker att de ska blåsa av, men det är helt annorlunda. Jag tycker att Fröjdfält gör rätt, för att det här är inte fråga om någon skallskada eller någon farlighet, utan en boll, inte jättehård, kommer rakt upp i ansiktet, förmodligen tagit näsa eller någonting sånt som gör hemskt ont kanske, men det är ingen fara för spelet och föranleder alltså inte att man måste blåsa av det. Jag tycker att Fröjdfält bedömer situationen perfekt. Jag tycker också att han gör rätt, för Joakim Nilsson går väldigt hårt. Joakim är i bild in i närkampen, men vinner ju den och tar bollen. Den är klockren, det är inget att snacka om. Nu visar han lite tärntakter, Joakim Nilsson. Fröjdfält ut och talar om för lagledarbänkarna att det är fortfarande jag som dömer matcherna. Det är ingen idé att ni håller på och skriker och ropar därifrån. Men han är definitivt inte publikens favorit, Halfridsson, och det verkar nästan som han är påverkad av det. Ja, han är inte sin egen favorit heller. Nej, han har haft det tungt första halvlek. Concha upp med bollen. David som springer mot Persson. Han faktiskt når bollen efter den där lilla knuffen. David så Barsson turas om att löpa upp på den där högerkanten. Jag har gjort av Ostanovski att hålla bollen i spel. Joakim Nilsson gör också det där bra. Barsson. Lite tuffare tag nu. Littmannen in i närkampen med Barsson, frispark Djurgården. Där startar med den där incidenten tycker jag är att Ostanovski håller bollen lite för länge. Han har faktiskt läget en halv sekund innan att sätta in bollen på fötterna på en av mötande forwards, men väljer alltså att spela den korta efter att han har hållit bollen en stund och sätter de andra i lite tidsproblem. Johannesson. Hussein och Johannesson är lite samarbete och så ut mot Batan. Hinner han? Ja då. Han har som sagt en bra vänsterfot. Bättre kvalitet på matchen. Tempot har gått upp. Intensiteten högre. Och stämningen på stadion är det inget fel på. Varning träffar domaren. Magro. Storm. Batan. Sticker in bollen bra till Hussein som sätter fart. Och så kom Storm bra tillbaka och bröt så att säga rytmen i Malmös uppspel. Som hamnar här ute hos Bäcken då. Bra inlägg. Koivar står där, tillbaka till Bäck. Nilsson springer utanför honom. Littmannen är där. Halfridsson får bollen för långt ifrån sig. Som han har fått mest hela tiden här i första halvlek. Till hans försvar får man väl säga att det var väl inte den schysstaste passningen han fick av Littmannen. Och inte den bästa han har passat heller. Littmannen igen. Johannesson ut till hörnan. Men det ställer till problem de här passningarna. Får Littmannen 2-3 meter framåt och sen har han en djupledslöpning. Och de kommer, okej, okay, de är inte på mål, de djupledslöpningarna, men bakom backlinjen och Johannesson är tvungen att sätta ut den till hörna. Det är så de måste spela Malmö om de ska ha någon chans. Safari som var och utmanade bakom ryggen på Johannesson den här gången. Halfridsson då med sin vänsterfot från höger hörnflagga. Och där träffar han bra. Och det gör inte Padembo Koray. Och då har vi 1-1 och det är väl Daniel Andersson som är där och nickar in den. Ja, och det är Littmannen på bortstolpen och jag tror att Djurgården
förväntar sig en hörna mot främre delen, men Littmanen har smugit sig runt allihopa och en lång hörna blir det och in nick igen och är det Andersson som sätter den? Det är Daniel Andersson som är sist på den där bollen, är jag ganska säker på. Halfridsson, bra hörna alltså. Littmanen där och Daniel Andersson där. Ser faktiskt ut som en ganska så intränad variant. Annars skulle inte Littmanen befinna sig i den ytan. Daniel Andersson alltså 1-1 Malmö som har repat mod igen de senaste minuterna. Hade ju en boll på mållinjen för en 5-6 minuter sedan också. Två försvarsspelare alltså. Målskyttar Konča, Daniel Andersson. Bra inlägg från högerkanten av Konča. Hussein lite för central utgångspositionen gör att han inte hinner springa runt för att kunna hålla nicken på mål. Ändå ett bra anfall. En stopptidsminut, det betyder att det är en minut och 15 sekunder kvar av den första halvleken. 1-1 alltså. Och en liten miss var det förstås av Pade Motorai som var uppe på den här bollen och missade den, och sen var han helt borta på boll nummer 2 eftersom han så att säga gick så hårt på boll nummer 1 och tappade den. Ja, den bollen från hörnan går igenom målområdet och i målområdet ska han kunna styra det mesta. Halfridsson. Ja, det där betyder nog en del för honom också att han fick slå den där fina hörnan. Ja, det såg ut som på det här inlägget och löpningen på vänsterkanten att nu var det här dåliga självförtroendet som bortblåst och tog för sig igen. Osmanov ska upp i närkampen mot Batan. Ny närkamp mellan de två. Det där gör ju Batan alldeles strålande. Titta, vad synd att han inte kan få bollen tillbaka. Hård, väldigt tuff tackling. Och Barsson. Och Batan ligger där också, har ont. Han gör det bra där, Batan. Har både snabbheten och tekniken. Så det är Vincent som går in och däckar Batan i det där läget. Första halvleken är slut. Slutar alltså 1-1. 1-0 Mattias Konča. Osmanovski och Littmanen talar med varandra. Konča alltså med ett fantastiskt fint mål. Hans första Djurgårdströjan i Allsvenskan. Och sedan Daniel Andersson med kvitteringen. Där har ni 1-0. Ja, den sitter precis uppe i krysset. Det kan inte bli mer krysset än det där. Och så är Padem Boturay ute på turné. Och då kan alltså Littmanen nicka ner bollen till Daniel Andersson. Förmodligen en inövad variant som går hem. Mm. Statistiken var jämn som ni såg. 1-1 och 4-4 i avslutningar. AIK leder med 1-0. Oavgjort Helsingborg-Halmstad och mållöst serieledande Elfsborg. Ja, de kan ju ta serieledningen av Hammarby om de vinner mot Gävle. Och då ska vi se om den andra halvleken kan starta där den första slutade, med lite högre fart, högre intensitet och bättre spel. Djurgården är det naturligtvis som startar spelet nu i halvlek nummer 2. Djurgården som tog ledningen alltså inledningen av matchen. Konča 1-0. Och en annan försvarsspelare, Daniel Andersson, mera van målskytt, gjorde 1-1. Konča alltså sitt allra första allsvenska mål. Daniel Andersson är uppe i ett 20-tal mål i allsvenskan. Började ju som offensiv mittfältare en gång i tiden. Blir lite långsammare och samtidigt lite klokare. Ja. Det var ju så att matchen avstannade väl lite grann i samband med Končas fina mål i 6:e minuten eller vad det var. Fram till dess att det var en kvart kvar och det var fysiska dueller på Djurgårdens planhalva och Malmö gick
vinnande i den striden, och därefter så böljade spelet fram och tillbaka. Jag vet inte om det var adrenalin som gjorde att spelarna varit lite förbannade och klev fram istället för bakåt, och spelet öppnade sig också lite roligare för oss att se på. Koncha ut och springer på högerkanten igen. Skapligt inlägg i huvudet på Olof Persson. Davids visar fin teknik. Lyftningen mot Lille Barsson som faktiskt kom högst där. Han är väl ändå 70 någonting. Ja, 1,54. Ja, nu tog du i. Ja, han är bra, Barsson, när han hoppar så tidigt som han gör. För han har ett bra häng trots att han är så liten och fin spänst. Och går oftast upp tidigare. Det gör att han har tagit det här utrymmet i luften som gör att motståndarna då måste ta till fusk för att få undan dem överhuvudtaget. 1,72 har vi tagit reda på nu att han är. Där slår han bollen med vänsterfoten mot Batan som tar en löpning mot Vincent. Och Djurgården har startat ungefär som Malmö startade den första halvleken. Arning, bra spelat till Davids. Försökte få in den på Barsom direkt. Koncha, Barsom upp och hoppar igen. Magro. Ja, det är farligt fortfarande. Persson måste bollen bort, men Vincent snedsparkar ordentligt till inkast för Djurgården, och Koncha kan ju kasta långt. Jag kan inte satsa på det just nu. Tar ingen längre sats i varje fall. Halfridsson. Koivarsto, Arning. Svårt med balansen. Offside kommer ur Hussein. Och det är vinkat och det är blåst. Målskytten Daniel Andersson fick bollen på armen där i samma stund, men då var det redan blåst för offside. Han är en väldigt effektiv fotbollsspelare, Daniel Andersson. Det är många som tycker att han är trist och tråkig, sidleds Daniel kallades han ju då och då, men det är en pålitlig spelare som man gärna har i sitt lag, kan jag tänka mig. Oftast väldigt, väldigt högt värdesatt av tränare och medspelare, med all rätt tycker jag är väldigt bra fotbollsspelare. Ofta ifrågasatt, som du säger, om man ska verkligen ta en plats i landslagstruppen, men jag tycker han tillhör den här truppen alla gånger, och tycker jag också. Titta på Aspers fötter här innan man fortsätter den här utläggningen. Halfredssons högerfot. Nej, Perssons. De har samma frisyr bara. Johannesson och Storm. Batan. Som kan användas både som back, mittfältare och forward. Han har nog spelat på alla platserna i Djurgården redan. Även om han var klar för AIK tidigt på säsongen så blev han ju djurgårdare. Så ett år gammal ifrån Assyriska med ett par U21 landskamper bakom sig. Och 4 allsvenska mål, 2 i år. Djurgårds frispark. Johannesson. Här har ni Batan igen. Hittade inte fram till Hussein. Bra tanke annars, och Hussein i en bra position. Mattisson. Magro. Mattisson igen. Och Arning stoppar Halfridsson. Johannesson, bra nedtagning. Joakim Nilsson rensar. Paden Botorak. Bäck.
Nilsson. Arning. Arning springer i vägen, tycker Fröjdfält. Och frispark då till Nilsson, redan slagen men från fel ställe så den går av. Johan Arning. Från Uddevalla-klubben Oddevold. Där han faktiskt spelade mittback då och då. Med landslagsdiskussionen förra säsongen, inte så mycket den här. Det beror ju på att både han och Djurgården haft en ganska trög start i Allsvenskan. Här är han igen, Johan Arning. Det är ju dirigenten här på mittfältet, gör det bra den här gången. Storm. Batan. Det är bra gjort av Batan att från fel håll, fel vinkel och kunna vrida runt den så pass att han kommer till ett inlägg. Kojvars då har inte flyttat upp den här gången i inkastet. Och då vinner Olof Persson ganska enkelt nickduellen. Konča ner med bollen. Ja, han försöker skjuta igen. Ja, han hörde publiken för de skrek faktiskt halvt på skoj att han skulle skjuta och han tog det på allvar. Men det är klart med det självförtroendet som aldrig har varit dåligt förut och efter det där skottet så är det klart att man gör ett försök. Ja. Jag kommer ihåg det var en ishockeyspelare som faktiskt var fotbollsspelare också. I Göteborg en gång i tiden som hette Jompa Andersson var center i Gais. Det borde, och jag tror han var back i ishockey och center i fotboll. Men när han lirade hockey så skrek publiken hela tiden skjut, skjut och han sköt hela tiden. Det var ungefär samma tendens här nu på Konča att han kunde inte låta bli när publiken uppmanade honom. Högspark. Osmanovski mot Magro. Hussein. Det är naturligtvis riktigt att han springer och möter när han inte nu har kommit in i spelet särskilt mycket. Konča, vänsterfoten, jajamensan, han är på humör. Offside. På Hussein. Ja, gör han bra Mattias Konča. Visar i första läget en passning i djupled på högersidan. I och med att han visar det så tar han med sig passning istället för passning och gör passningsfinterna in centralt och skjuter faktiskt riktigt bra. Knappast offside på Hussein i det läget som det såg ut när skottet avlossades. Nej. Och därför han protesterade också. Magro, tvärstopp på mitten. Farligt att tappa bollen där. Inspark Djurgården. Inledningen av andra här så ser vi att Malmö spelar lite enklare än vad de gjorde i första halvlek. Chansar inte med att alltid försöka spela sig ur försvarsspel utan skickar upp bollen, flyttar fram. Och de gånger som det har blivit någorlunda farligt här i inledningen av andra är det faktiskt när Malmö, det var Djurgården i första, men nu är det Malmö som kliver fram 10 meter fram på Djurgårdens planhalva och har vunnit boll. Så de kör lite Djurgårdsreceptet från första halvlek. Johannesson försökte hitta ut mot Batan. Vincent nickar till hörna. Ulrich Vincent. Som var med väldigt mycket i början av matchen men sedan har försvunnit ur den mer och mer. Arning ut för att slå hörnan. Och ni vet ju hur Djurgården brukar göra. De gör samma sak nu. Packar in folk på mållinjen. Och så kommer en hårt inåtskruvad hörna. Det gäller för Asper att hitta plats. Vi ser att han gör sitt bästa för att komma ur den här högen. Han får undan bollen också men inte långt. Barsson träffar inte. Konča i full fart igen. Se till att det blir en ny hörna och det gör han bra. Mattias Konča. Oerhört populär. Och då är det Batan som ska göra nästa lyftning in mot mållinjen. Asper tränger sig fram. Det är som japansk tunnelbanevagn ungefär. Det gäller att
pressa in folk där. Bra hörna. Det blir väl en till. Ball som kommer från halvmånen, tassar upp bakom allting och försöker sig på en kopia av Littmanens inåtnixen. Osmanovski, Hussein, Batan, Johannesson, Koivarsson för en knuff i ryggen och Daniel Andersson, ingen avblåsning. Koncha får ta den långa diagonallöpningen och gör det bra. Spritter om Koncha. Nilsson är till Littmanen. Nilsson är en bra. Alfredsson, Littmanen. Alfredsson träffar inte rent. Magro farlig bakåt nick. Men Koncha grejer ju det mesta idag. Ja, inte det riktigt. Ingen frispark heller. Fortsätt spela, Alfredsson. Får bollen av Littmanen. Publiken blåste men inte domaren. Ingen offside heller. Fler protester från publiken. Osmanovski på storm till inkast. Och nu är Fröjdfält inte särskilt populär. Ja, de vill ha det till att han stoppar Conchas pendel och visst sträcker han fram foten precis framför bollen. Men Fröjdfält menar ju på att han sökte då bollen istället för att försöka stoppa Concha. Jag hade nog, om jag då, trots att det är mer eller mindre omöjligt att jag skulle kunna vara domare, men jag hade nog blåst för frispark i det här läget. Vi såg att Malmö sparkade ut bollen över kortlinjen till slut. Och Gävle har tagit ledningen i Borås. Mot Elfsborg. Och Gävle lär spela med bara 10 man dessutom. Thomas Hedlund utvisad. Och Hedlund blir utvisad i en straffsituation. Så Elfsborg har missat en straff och det var Anders Svensson som gjorde det. Dramatik på Ryavallen, konstgräset. Där är också dramatik, här är det mål. Bollen via någon på väg in. Och det lurar hela Djurgårdsförsvaret. Safari. 2-1 till Malmö FF. Ja, det lurar framförallt Dembo Turay som är med på att inlägget ska komma rakt in. Normalt inlägg, men i och med att det går på en skarv och får en båge i luften så ställer Turay totalt Safari där. Ja, ni ser här, bollen tar alltså på en spelare på vägen in. Och det är där, när Elias Storm får bollen på sig, som alla blir lurade i Djurgårdsförsvaret, och Safari kommer ju perfekt. Ja, på bortre stolpen. Den är så pass länge i luften och är så pass hög så den hinner Turay på ändå. Han är på väg ut och han skulle ha fortsatt den där utrusningen. Men i och med att det som hände på hörnan när han missade den höjdbollen så sitter det nog lite kvar i skallen på honom. Därför blir det reflexmässigt att han står kvar på linjen. Men där skulle han ha hunnit ut. Och det är 2-1 till Malmö som har vänt 0-1 alltså till ledning. Berang Safari, hans tredje allsvenska mål. Mycket påpassligt. Ni kommer att få se bilder från bland annat Ryavallen från samtliga allsvenska arenor efter den här matchen. 2-1 till Malmö FF. Han som kommer till spel här utan Afonso Alves skada. Skadade igår på träning. Safari här, målskytt. 21-åring från Lund. Joakim Nilsson. Vincent. Försöker hålla i bollen, gör det ganska bra också. Bäck i en djupledslöpning. Hinner före. Padembo Turay som är ute och snurrar igen.
Och Halfridsson är på väg att göra 3-1. Ja, Padden Botoraj som fick beröm inför den här matchen har inte varit allt för övertygande i matchen. Den stunden av anfall och bra anfallsspel som Malmö nu har haft sista 5-6 minuterna har det varit väldigt mycket ett tillslag från Jari Littmanen som har med sina passningar och sin spelförståelse fått upp ytor och hål i Djurgårds försvaret. Och det var ju också det som föranledde målet när Jari Littmanen slog det långa inlägget som skarvades upp i luften. En liten klack, en liten touch, ett tillslag. Vi ser också här anfallet som gör att Bäck kommer mer eller mindre fri. Det är den första touchen i sidled från Littmanen som är väldigt bra och låta spelarna hålla upp tempot och hela tiden släppa bollen på ett tillslag när det så finns läge. Halfredsson sköt, Koivasto kom i vägen. Marcus Pode kommer in istället för Bäck som alltså skapade den där möjligheten med sin djupledslöpning alldeles nyss. Sista han gjorde i matchen. Jag tror att vi får ett skede i matchen här också som jag pratar mycket lite med den, men han kräver sitt prat om man säger så. Och jag tror att vi kommer få se ännu mer av honom eftersom Djurgården måste gå fram i matchen nu. Och det gör att ytorna på mittfältet när det kommer bölja mer fram och tillbaka kommer att gynna Littmanen. Osmanovski med en bra träff till Vincent. Joakim Nilsson. Olof Persson. Littmanen i den där ytan nu. Tillbaka till Persson. En alldeles strålande passningsspelare Littman. Knuff i ryggen riktigt ordentligt på Halfredsson. Och självklart en frispark. Koncha går in för tufft i den där duellen. Och träffar Halfredsson mycket mer än bollen som ni märker. Inte bollen alls. Ja, och det här är ett jätteläge för Littman. Det är helt rätt. Det är solklar frispark. Och lite klumpigt av Mattias Koncha. Han går upp i luften. Märker att han inte kan nå den. Och då vänder höften till. Hade han liksom fortsatt vara kvar med bröstet emot och då hade domaren Peter Fröjdfeldt haft svårare att blåsa frispark. Så eller vänder han alltså höften till och då är det solklar frispark. Högerfot, Littmanen. Vänsterfot, Halfredsson. Den här släpper aldrig Littmanen. Det tror inte jag. Jätteläge. Och han har ju en väldigt fin känslig fot, Littmanen. Så ska det se ut. Jari Littmanen som värvades till Malmö under uppmärksammade former i fjol och var skadad i stort sett hela säsongen. Och det talades då om att det där var nog ingen vidare bra värvning. Men nu har han 3 allsvenska matcher i följd visat vilken stor fotbollsspelare han är och det här var ju pricken över i. Ja, det här är fantastiskt, det här är absolut högsta klass. Och det finns ingen som helst chans för Dembo Toraja att ta den. Och de här 3 matcherna som han nu har spelat uppväger hela egentligen för fjolåret för den investering som Malmö gjorde i Littmanen. Och frisparken är fantastisk. Ja, det är högsta världsklass. Och Littmanen har ju under många år varit högsta världsklass i Ajax och Barcelona bland annat. Allsvenskans mest meriterade spelare presenterar sig på riktigt allvar. Barsom ut. I det läget och in med Quirinho. Det har ju varit en tid där 10-12 minuter när spelet öppnas. Littmanen varit mer delaktig i spelet. Släppte bollen på 1 och 2 tillslag. Hade lite skarvar för sig på mittplan som friställde de andra spelarna. Fick några djupledslöpningar, ställde till det. Jag tänker på Bäck, hans djupledslöpning och nästan friläget. Och alltså det tillsammans så tycker jag att den här andra halvleken har Malmö varit klart bättre. Och Littmanen klart kommer mer i spelet. Någonting har tydligen kastats in härifrån publiken. Djurgårdspubliken som inte är glad över utvecklingen i matchen. Och träffat någon av av herrarna på Malmöbänken och träffat ganska illa. Och det är därför det här avbrottet. Ja, det är lika tråkigt varje gång när publiken tar över uppmärksamheten på det här negativa sättet. Vi ser oerhört allvarligt på det här, säger spiken.
publiken vansinnig på Fröjdfält när han inte blåser frispark för Djurgården. Ja, nu tar de ut besvikelsen här för att Malmö har 3 och Djurgården 1 mål på Fröjdfält. Och det är ju ett ganska uselt sätt att ta ut besvikelsen på. Batan blir av med bollen. En bra tackling av Osmanovski. Ja, helt schysst. Det tycker jag. Arnason, islänningen, har kommit in istället för schweizaren Magro. 2 snabba byten här i Djurgården alltså för att om möjligt komma igen i matchen. Alltså det visst kan man få en effekt av byterna och det är det man hoppas på i Djurgården, men det är trots allt nu 8 spelare som är kvar sen som har ställt till det på det sättet som de har, och jag tänker Tobias Hussein som knappt, ska inte säga att han har ställt till resultatet, men vi väntar oss mycket, mycket mer offensivt av Tobias, och som jag ser det så har han knappt varit delaktig i matchen. Daniel Andersson före Quirinho 2 gånger om. Quirinho är ivrig på att få igång spelet naturligtvis och komma igång själv också. Littmanen. Safari. Härlig passning igen. Littmanen. Mattisson. Nilsson. Vänder på spelet, gör det väldigt bra. Det är Vincent. Aning. Hussein tappar bollen förbi så den studsar upp, och det är klart att planen ställer till det också, men Hussein har ingen lycka med sig. Ja, och samtidigt så jag tror att Hussein varit lite konfunderad för att han såg att Malmös backlinje försökte ställa offside i samma läge, och då samtidigt som tittade upp för att se hur de ställde den här offsiden, och Quirinho var på väg att rinna igenom, och det gjorde att Hussein tappade uppmärksamheten och koncentrationen. Joakim Nilsson fick en smäll här utanför bild men har kravlats upp och joggar in i spel igen. Har gjort en stor arbetsinsats som man alltid gör, den här unge mittfältaren. Stark närkampsspelare trots att han inte är särskilt stor själv. Det är inte så att han har dominerat spelet, men som du säger, han gör en otrolig insats för att till exempel springa loss Littmanen många gånger på mittfältet, och Ett otränat öga ser väl inte det, men fantastiskt viktig i den här matchen för Malmö. Man ser också de tillfällena han får när han får passa bollen, och såg nyss en 35-40 meters cross utan vidare som han tog ansvar för och drog iväg, och inga problem alls. Frispark förstås den här gången. Djurgården har halva den andra halvleken på sig att komma igen i den här matchen. Hussein, Olof Persson. Hussein är en ny roll nu när Quirinho har kommit in förstås. Alltså en ny gamla roll egentligen. Ja, jag tror att det behövs. Han var inte alls att känna igen i den här centrala rollen. Och han kan ha sprungit mycket utan att vi har sett det å andra sidan. Men i och med att om han har gjort det så har han sprungit väldigt, väldigt fel. Och passningsspelet och snabbheten som har varit Djurgårdens signum under några säsonger nu har inte alls funkat under våren, och inte den här matchen heller. Vi är till Malmö FF alltså, som låg under med 1-0 länge och väl i den här matchen. Kvitterade i slutet av den första halvleken Daniel Andersson. Och sen 2 fina mål. Safari och framförallt Littmanen i den andra halvleken. Två av säsongens vackraste mål, Concha och Littmanens. Hussein. Concha just. Bra inlägg, men ingen djurgårdare där. Och bollen var tydligen inte ute. Så då blev det riktigt farligt i andra läget. Väntade bara på en avvinkning, en avblåsning, men den kom inte. Thank you.
Mattisson. Och så Joakim Nilsson igen. Massor av vakter har placerats ut hos de hetlevrade, de mest hetlevrade Djurgårdssupportrarna. Det kan nog behövas. Daniel Andersson vinner närkampen två gånger om. Publiken lite besviken där på Djurgårdsanfallarna som inte attackerade Andersson. Bra gjort av Daniel Andersson. Först avväpna den långbollen med att nicka undan den, ta sin egen retur och sätta igång spelet, och tyder på en väldigt, väldigt bra speluppfattning. Bollen snabbt upp till Pode, som jag tror att Malmö kommer att försöka spela loss i och med hans snabbhet och fräscha ben. Så att jag tror att vi kommer få se kanske några sådana här rensningsbollar från Malmös backlinje som kan ställa till riktigt, riktigt farligt för Malmö offensivt. Inhoppade senast mot Helsingborg och målskytt då Marcus Pode, som ju gjorde succé i slutet av förra säsongen när han fick mer och mer speltid då av Tom Prahl. Osmanovski. Frispark för honom och Malmö efter den där smällen. Det är väl Arnason som är där, och det är en kille som gör ont, det vet vi sedan tidigare. Här har ni 1-0-målet igen, och där har ni 3-1-målet. Som sagt, två av säsongens vackraste fullträffar. Alfredsson, ja, gick nog kanske på avslutning där. Försökte lura Padembo Toray. Sören Åkerby tillbaka till stadion. Som segrare ser ut som just nu. Med Malmö FF alltså mot hans gamla Djurgården. Mästare två gånger med det laget. Littmannen snabbt ut till Safari. Safari mot Alfredsson. Och hörna. Och han spelar faktiskt Malmö som Djurgården gjorde i första halvet. Ett högt försvarsspel och låter motståndarna få göra misstagen på egen planhalva. Och som det ser ut nu så tycker jag att Malmö faktiskt kontrollerar matchen rejält. Daniel Sjölund beredd på att hoppa in. Det såg ni, då är det väl Lance Davids som ska plockas ut. Hörna igen. Littmannen den här gången. Padembo Toray knuffar ut bollen till Nyhörn. Kort den här gången. Littmannen i ryggen på Batan. Mattisson, Persson, Alfredsson ut med bollen över sidlinjen. Och då kommer bytet. Lance Davis mycket riktigt ut och Daniel Sjölund in. David som ju var pigg i inledningen av matchen, men vi har knappt sett honom i andra halvlek. Nej, vet inte om han har tröttnat eller om han bara rent tekniskt, speltekniskt kommit ur matchen. Jag tror faktiskt på det senare. Vi får in Sjölund alltså, som jag tror kommer gå in och ta den centrala offensiva rollen, och hur ser han ut på sin kant ut på vänsterkanten, när jag tycker att egentligen att han är bäst. Joakim Nilsson ner med bollen mot Padembo Toray. Och just nu med en kvart kvar att spela, 3-1 till Malmö, som ser ut att ha matchen under kontroll, men man vet ju hur det kan svänga. Nästan 14 000 åskådare alltså på stadion i den härliga försommarkvällen. Den där svarta molnen försvann dessutom. Nu gör publiken det de ska göra i det här läget. Nu inriktar de inte sin besvikelse på Malmö och domaren, utan nu försöker de stödja hemmalaget istället, Djurgården, med hejarop. Och så ska det ju låta.
Alfredsson får inte tag på den här bollen. Det var väl ingen riktig kompispassning heller det från Joakim Nilsson. Quirinho ner till Mattias Asper. Resultat just nu i Allsvenskan. Överraskning alltså, Gävle med 10 man leder mot tidigare serieledaren Elfsborg, och det har väl Max von Schlebrygg ingenting emot. Då är Hammarby fortfarande serieledare. Quirinho fälls av Olof Persson. Hussein till Concha, Concha till Batan som alltså har bytt kant. In till Hussein. Johannesson. Storm. Concha står och vinkar på högerkanten med bollen in mot mitten där Olof Persson nickar undan. Joakim Nilsson skaffar sig utrymme och gör det smart. Alfredsson med en bra nedtagning. Littmannen missar för en gångs skull direktpassningen. Titta lite grann på hur ser man har tagit vägen efter bytet. Jag hade faktiskt fel. Centralt ser vi honom på bollen. Och det är han som skjuter här med vänsterfoten. Ja, Sjölund hamnade ute på vänsterkanten. Sjölund fick dra långlinjen istället, och Hussein går alltså centralt i en spets framför Arnason och Arnhäng. Lite konstigt tycker jag att fortsätta med honom centralt. Osmanovski vandrar av. In kommer Jon Jönsson som är utlånad till Landskrona i fjol. En mycket lovande spelare som både kan spela mittback och mittfältare. Nu tror jag inte att man ändrar, utan han blir naturligtvis mittfältare eftersom Daniel Andersson fungerar så bra som han gör från mittback. Kan hända att han blir kvar där. Den spelande mittback dessutom, så de får ganska bra uppspel ifrån hans sida dessutom. Precis som Marcus Johannesson ju är i Djurgården. Här är han igen, Daniel Andersson. Vinner många närkamper och vet vad han ska göra av bollen. Upp mot Safari. Alfredsson får inte in bollen till Littmannen. Det har gjort av Mattisson mot Arnason som ju alltid går in tufft i närkamperna. Nu har de snart bara 10 minuter på sig, Djurgården. 1-3 på hemmaplan. Jon Jönsson drog på sig en frispark direkt också. Han är ju väldigt kompromisslös, precis som Arnason till exempel i närkampen. Fortsätt spela, säger Fröjdsfält. Den Butoraj ut till inkast med bollen. Ja, de fortsätter att göra det riktigt, riktigt jobbigt för Djurgården. Djurgården vill bygga upp anfallsspelet. Vet om att det är väldigt svårt att få fast bollen med de här långa, höga uppspelen. Där försöker spela upp bollen ut med kanterna eller centralt. Men Malmö är klart bättre i defensiven nu i andra halvlek. Och Djurgården har riktiga problem med speluppbyggnaden. Alfredsson och Jon Jönsson i samarbete. Littmannen. Så kommer inlägget. Ja då, det är farligt. Alfredsson är där och nära att skarva in den här bollen. Bra inlägg, bra löpning. Och Malmö har varit det klart bättre laget i den andra halvleken. Inte alls oförtjänt att de har fått den där 3-1-ledningen. Johannesson dräller med bollen. Safari i ryggen på honom. Spark. Arnhäng. Concha möter Batan där ute. Och då blir det ganska lätt för Halfridsson att ta bollen när djurgårdarna sprang på varandra nästan på högerkanten. Mattisson mot Batan den här gången. Sköt ju den där vänsterbacksrollen väldigt bra, Hans Mattisson. Jag tänkte just säga det, det är en spelare vi inte har nämnt så mycket ikväll, men
det beror väl mest på att han har gjort ett riktigt, riktigt bra jobb. Och var han än spelar på plan så tycker jag ofta att han gör ett väldigt bra jobb, Hans Mattisson. Han är inte den naturliga vänsterbacken precis, men som sagt, man kan nästan sätta in honom var som helst i laget. Ja, det är lite Teddy Lucic stämpel över honom och spelar väl helst centralt mittfält och är en arbetsmyra där, men ändå ett bra, bra spelskicklig och fin mittfältare. Men som sagt, var vänsterbacken inte tokigt heller. Ja, han gör det riktigt bra hittills i den här matchen. Förbi allt och alla till inspark för Malmö. Daniel Sjölund. Kjell Jonevret som inte har fått igång sitt Djurgården hittills den här säsongen. Det är bara en match kvar innan VM. Malmö däremot har vaknat till i de två senaste matcherna. Helsingborg, Djurgården. Matan. Visar fin teknik där med vänsterfoten. Och får förstås frispark. Hussein. Slår frisparken. Arnason. Också en bra huvudspelare, har flyttat upp i straffområdet nu, liksom naturligtvis Koivisto. Asper är långt ute. Beredd på inlägget som ska komma. Så kommer löpningarna som Hussein väntade på. Asper är där mycket riktigt. Och ser till att ingen djurgårdare kommer åt bollen. Inte han heller. Nej, och det gjorde ju ingenting för den gick till inspark. Sista Malmöbytet på gång. Raveslavan. På väg in i spel. Och ut ska då hämta målskyttarna gå. Safari. Tycker jag han har gjort en riktigt bra insats. Och här i andra halvlek så har han varit ett ständigt orosmoment. Mer löpningar hela tiden spelbar. Mer spelbar i andra halvlek än han var i första. Och målet, den här nicken är bra. Han är bra placerad och han sätter en fin, fin täng. Det känns som att man får lite hjälp också av Konch att komma upp. Efter man trycker honom framåt och får lite fart i upphoppet. Och gör han ett riktigt bra mål. Och Pademo Torrey lite lurad av att Elias Storm fick den här bollen i knoppen. Så att den gick vidare i en båge förbi Torrey som var lite passiv som du konstaterade där tidigare. Det viktiga 2-1 målet. Mattisson ner till Batan och inkast. Det kan väl vara 10 minuter kvar. Det har varit en del avbrott i den här andra halvleken. Säkert Hussein. Högerfoten. Tobias Hussein. Och när han visar sig så visar han sig riktigt ordentligt. Ja, det är ett jättefint mål. Mottagningen är, som jag ser det, väldigt avgörande. Många, eller jag tror att det är Malmö-spelaren som kommer upp mot honom, tror att han ska ta emot bollen och komma runt för vänsterskott. Men mottagningen gör att han kommer runt med högerskott och med det så är Malmö försvararen på fel sida. Där ser att han kommer upp. Jag tror att det är Jon Jönsson som kommer upp på fel sida och riktigt, riktigt bra skott med högerfoten. Pode springer ner. Pademo Torrey ber om ursäkt. Får ett gult kort. Marcus Pode. Ja, då är det riktig match igen. Det är 3-2. Och som sagt var säkert 7-8 minuter kvar. Tobias Hussein också, det är ett mycket vackert mål. Tekniskt väldigt, väldigt snyggt när han tar emot och skjuter direkt vid bortre stolpen. Och med högerfoten som sagt var, som ju inte är hans normalt bästa fot. Tobias Hussein. Mycket snyggt. Arnason försöker sticka in bollen till Quirinho. Ja, det här blir roligare och roligare att titta på. Titta här, 4-3. Littmanen. Hittar han utrymme? Ja då. Där borde naturligtvis
Jönsson har gått på skott istället för att direkt passa ut till vänster. Littmannen missar mottagningen, gör att han inte kan hålla upp farten och är tvungen att passa snett inåt till Jon Jönsson som naturligtvis skulle ha skjutit på ett eller två tillslag. Ja, 2-3 målet kommer ju perfekt för matchen och för Djurgården förstås. Hussein mot Quirinho, men Daniel Andersson är högst. Hussein igen. Sjölund. Arnason. Hussein. Ja då. Arna Djurgården. Och vissa förväntningar på stadion. Förhoppningar, förväntningar inför denna hörna. Riktigt, riktigt farligt. Asper kommer inte fram i trängseln riktigt där. Undrar om han fick en frispark med sig, jag tror det. Det ser faktiskt så ut. Det såg för enkelt ut annars att kunna missa den. Tycker inte att han ska ha haft frispark i det läget. Nej, jag håller med dig. Jag ser ingen direkt i närheten av honom. Men frispark fick han. Fortfarande ett mål till Gävle. Och till AIK. Och till Malmö. Är det också uddamåls ledning. 3 borta lag. Inget hemmalag i ledning. Littmanen. Joakim Nilsson lite saktfärdig. Quirinho. Han får bollen till Pode. Och Pode får läge. Istället för att gå på ett skott så går han på en placerad boll vid stolpen och får en hörna av det. Ganska smart gjort av Pode. Såg faktiskt ut som att den skulle bli för lös för att vara några problem för Turay, men han var tvungen att styra ut den ändå. Men den var så väl placerad. Ingen större fart på bollen i och för sig. Och som vi väntade oss aviseras 3 stopptidsminuter. 5 minuter kvar alltså av matchen. Ja, det är mot Torak. Där Djurgården hinner i kapp. 1-3 har blivit 2-3. Vincents knäar runda bollen. Arnason är där. Går till ryggen. Frispark Djurgården. Då kan de flytta upp igen. Jon Jönsson lite vårdslös på nytt. Hussein. Mot Arnason. Bra gjort av Daniel Andersson igen. Han har varit väldigt, väldigt bra där bak och läser spelet bra, men också är bra på de här första nickbollarna, nickduellerna som han, jag tror han nästan har varit mer eller mindre 100% i dem. Då vet ju Lagerbäck det också, om det skulle hända någonting på mittbacksfronten i VM, att Daniel Andersson är användbar där också. Vinkat, blåst, Djurgårdsboll igen. Och Djurgårdarna har förstås riktigt bråttom. 90 minuter. Han har precis tickat undan nu. 3 minuter kvar alltså. Fem mål i matchen, alltså 3 av dem riktigt, riktigt fina. Frågan är om det blir fler. Asper är där. Före Arnason som tar en ny lång löpning ifrån mittfältet. Han har varit väldigt aktiv sedan han kom in. Före Arnason.
Koivasto. Mera på chans uppåt mot Storm. Aning får inte rätt adress på den passningen. 2 minuter kvar. Littmannen vill få tiden att gå. Joakim Nilsson gör en väldigt bra löpning där och får då en halv minut att gå. Lavan hinner inte bollen på inkast i Djurgården. Som alltså tog ledningen med 1-0. Concha i första halvlek. 1-1 Daniel Andersson. 1-2 Safari. 1-3 Littmannen på en oerhört elegant frispark. Och 2-3 Tobias Hussein alldeles nyss. Quirinho. Olof Persson har kontroll på det där. Quirinho gör sig lite illa när han ramlar. Och då kastar Asper ut bollen. Men Olof Persson, ja. Jo. Ja, det är lite onödigt att dra i tröjan där faktiskt. Ja, det är väldigt, väldigt onödigt. Dessförinnan så tycker jag Olof dock gör en väldigt bra försvarsinsats genom att han vet om Quirinhos snabbhet. Quirinho är där igen och avvinkar den här gången för offside. Också korrekt. Han vet om Quirinhos snabbhet och tar ut ett djup så fort han ser att den långa bollen ska komma från Johannesson och därför också hinner med. Batan, Olof Persson. Ryker ihop. Och Fröjdfält tar fram varningskortet. Jag vet inte vad han gjorde där med det. Gjorde bara någon anteckning på det tror jag. Halvminuten kvar. Ja, det var ju väldigt onödigt den där tröjdragningen på slutet. Det kunde ju faktiskt ha föranlett en straff om Fröjdfält hade upptäckt den. När situationen så att säga redan var avklarad. Persson med snedspark sedan och nu är det ruggigt bråttom naturligtvis för djurgårdarna. Och det är slut. Och det är seger för Malmö FF med 3-2. I en match som tog sig den andra halvleken. Det gjorde den och den tog sig väldigt mycket. Tack vare den här killen som vi ser här, Jari Littmannen, som fick det utrymmet, det passningsutrymmet som han så väl behöver och satte fart på Malmös anfallsspel. Och kronan på verket, på hans dagsverke så att säga, det ser vi här. Ja, det här var kronan på verket som sagt var. 3-1 målet som visade sig bli avgörande. Och vilken underbar frispark det är av Jari Littmannen. 3 poäng till Malmö FF alltså. Avslut på mål och vi ser också att Malmö har gått om i avslut på mål och tack vare sin fina andra halvlek. Annars är det jämnt vad gäller bollinnehavet. Resultat övriga matcher. Häcken AIK 0-1, den matchen är slut. Helsingborg Halmstad 1-1 och Elfsborg Gävle 0-1. Och den är också slut, Elfsborg-Gävle-matchen. Däremot så är det tydligen några minut kvar i Helsingborg.